Jämmer och där, du milde Moses, gossen är så eld och lågor att testosteronet bara sprutar åt alla de håll och kanter. Som det är underkänt. Det ser lite hängigt. Men ser han inte alls lite så där småslapp ut? Men så exploderar han ibland och gör väldigt fina resultat. Där din slägga ner på, ska vi säga, 40 meter. Det räcker ju ingenstans för Per. Släpp i vägen lite grann först. Släpp i vägen ordentligt. Tålamod. Sen går du på utav helvete. Per var full av tillförsikt och optimistisk igår när vi pratade med honom. Och formen är god, säger han. Övertramp utanför sektorn. Vi ser här hur Abdovaljev försöker slappna av i axlar och armar för att förlänga radien till släggvajern. Och aldrig över 80. Ja, där kom det. Men han klarar det genom en balansakt. Första 80 meters kastet. Jag tror nämligen det blir fler. Kiss i släggringen. Det är ju den av ångrarna som ska vara bäst. Men inte än så länge. Nej, fel. Måste du kasta över 80? Det gör du ju. Det där räcker inte. Verkliga släggkungen. Sovjetunionen, Sovjet, den gamla unionen. Världens genom tiderna bästa släggkastare som kastade dött. Och det där är också mer eller mindre misslyckat. Kastar inte speciellt långt. Ja, de brukar ju hålla till lite vid sidan av. Räcker det där? Nej du, vad sa han till sig själv där inne nu i ringen? Det var nog inga vackra ord. Jones 7038 såg ni. Kastade dött. Nästan är icke tillräckligt. Hur långt går kastet? Inte tillräckligt långt. Säkerhetsskull liksom. Bara över 70 meter. Kastar för kort. Ingen av amerikanerna kastar bra. Det är långt. Men utanför kastsektorn och läggs. Skulle behöva att ligga för nära. Nästan att säga att han skulle behöva ett flaxkast. Men det är ju vad han behöver just nu. Och nu när det redan var klart att han var klar. Då blev det ännu klarare. Det var en ganska intressant film vi fick se uppifrån. Där man ser rotationshastigheten ordentligt. Titta. Nu är det i och för sig slow motion. Sovjet, du är tvungen att gå härifrån.
Nu är det dags för cykel igen. Lite svårt att släppa den här 800 meters finalen med tankarna. Jag tycker så vet där kastet säkert. 1, 2, 3, 4 och så kastar han ut. Det är så kort. Är detta längre? Nej, det är kortare. Gör han det i det här kastet? Nej, men det gör han inte. Lätt besviken lämnar bulgaren ringen. Hans senaste vägga sitter kvar uppe i nätet. Man struntar helt enkelt i den. Räcker detta? Nej. Fem mila vandring för att öka. Det är i och för sig bara en man bakom som kan slå ut honom. Det är österrikaren Lindner som kommer efter Weiss. Där släggan touchade i en av stolparna. Har egentligen kapacitet för så mycket mer. Kraft, så skriker han till och så blir det långt. Jaha, det var en fullträff. Skriker så det hörs över hela stadion. Får han till det nu? Nej, får han inte. Det vore ju kul om vi kan få någon annan över 80 också. Sovjetiska kastare. Det räcker inte det där. Det där är kort. Det är ju ganska bra kast. Är det godkänt då? Ja, men det är för kort. Räcker detta kast? Nej. Framförallt väntar vi naturligtvis på 400 meter räckfinalen. Ja. Den är Sedich. Den är Yuri Sedich. Den sovjetiska striden. Men han ligger illa till. Han har börjat med två övertrampskast och nu måste han få till där man överhuvudtaget ska hålla sig kvar i den här tävlingen. Håller han sig kvar i ringen? Ja, men han kastar dåligt. Det är långt, men det är inte tillräckligt långt. Och Astapkovic kast mäter 70. Det gör han väl knappt. Kastet mäts och det är 80 och 94. Tacka! Det är långt, men det är inte tillräckligt långt. Det är inte tillräckligt långt. Han känner att han kommer undan ordentligt och får lyft på släggan. Han är ganska skön att skåda inne i ringen. Han är nöjd med kastet, va? Men att det räcker ju ändå inte. Landet för Sovjetunionen. I Sovjetunionen så är det ett misslyckat kast. Ner mot trakterna av Afghanistan. Därifrån kommer han, den här 26-åringen Sovjet. Och det där räcker inte. Det gör han inte för... Det viktigaste är släggkastning. Mina fötter har ungefär storlek på 7,5-8. De stora killarna som kastar, ryssarna, tyskarna. Verkliga släggkungen.